Flaskan talar till dig. Jag säger att nu ska vi se en sketch om regelbundna äktenskapsbrott. Ikväll är uppdrag Jante. Vad fan håller du på med? Nej, inget svar där heller. Fy fan, det är ju för jävligt. En begynnande stelhet kanske. Nu kommer han. Jag är i Storängen utanför Stockholm. En vanlig svensk idyll. Men bakom de putsade fönstren döljer sig en djupt upprörande historia om egoism, maktmissbruk och korruption. Och samhällsproblem. Det här är Nostradamus, din spågubbe i natten. Godnatt Sverige, vart ni än är. Vänta, imorgon ska du dö. Planet.